Tjena, hej. Idag är vi tillbaka. Det ni verkade tycka skitmycket om är River Treasures, eller sjöskatter. Som ni ser, en otroligt fin dag. Jaha. Ja, det är en sjö. Ja. Och glöm inte ge den fet tumme upp, dela klippet och ni vet ju redan hur det var första videon. Men har ni inte sett det så lämna en länk i beskrivningen. Ja, precis. Hon kan. Så jag tycker vi kör igång helt enkelt. Ja, för det börjar bli riktigt, riktigt varmt. Ja, så kör vi! We'll be right back.
Sådär, då är dyket avklarat och första loppet för Evelina. Hon verkar tycka det var jävligt intressant faktiskt. Här är i alla fall det vi har fått upp idag. Vi fick upp, ja, jag vet faktiskt vad det här heter än. Men ni som vet kan ju skriva det. Sen har vi såna här äckliga jävla igen. Ser skitvidigt ut. Ja, de här. De här är coola. Och sen en sådan. Och spinners. Ja, det var ju inte så mycket vi hade fångat idag i alla fall. Eller plockat upp på en sjön. Men vi kan se det som att jag rensar sjön. Och så kan folk komma hit och slänga i mer skit så jag kan plocka upp. Men om ni tyckte det här var intressant. Det blev inte så mycket idag tyvärr, men ibland så blir det så. Men lämna en fet tumme upp. Dela klippet och så får ni ha det sjukt nice till nästa gång. Så om ni vill se mer av detta så är det bara att gilla och dela som jag sa innan. Och så... så ses vi i nästa video. Peace out. Vad är det? Vad är det? Vad har jag gjort i mig? Ha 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 ha